Hej alla mina vänner, jag heter YG, jag kommer tillbaka. Idag jag ska använda Air Fryer, göra en enkelt och god kycklingvingar. Vi behöver de här fyra grejerna. Det är salt, smaksättning, lätt sojasalt och citronpepparolja. Kycklingvingar och Air Fryer. Alltså det här ugnen. Så vi börjar tvätta det här kycklingen. Ta en. Sen gör vi så här. Sen de här litet håret ska man inte vara på dem. Här kycklingarna. Lägger den där. Sen tar vi en till. Så nästa. Vi har 8 kycklingar. Och 8 kycklingar gäller det samma sak när man tvättar den. Och jag vill ta lite varmare vatten. Eller jag menar, jag har lite varmare vatten. Och sen så det här är den sista. Så nu är vi klara med att tvätta de här kycklingarna. Sen väntar jag skulle bara torka. Så hörni, jag är tillbaka igen. Sen vi ska ta den här kniven. Och sen skära 2 gånger på den här kycklingen. Sen vänder man 2 gånger. Och sen så kan vi lägga den här inne. Vänta lite. Vi tar den. Ja. Nu fortsätter. Nej, andra också. Andra sidan. Så, den tredje. Jo. Den fjärde. Vänd. För att skära 2 gånger, det är för att när man lägger det i ugnen så kan det bli godare när du tar ut den. Den ska bort. Så nu är vi klara med att skära dem. Sen vi skulle lägga salt. Lägg salten först. Sen är det smaksättning. Ja, typ så här mycket. Sen är det lätt sojasalt. Knaden. Så. Sen ligger vi lite. Så. Sen vad heter det? Sen citronpepparolja. Men vi tar den här skeden och blandar lite grann. Så nu räcker det. Vi ska ta den där
air fryer heat. Alltså det här ugnen. Och sen vi ligger det. Och sen vi flyttade den hit håll. Sen vi backar den bak. Så här. Sen vi tar den fram. Sen vi ligger det en och en in. Och det finns 8 stycken. Vi ligger 8 stycken här inne. Så det andra. Den tredje. Sen den fjärde. Vi ska vara inte så nära varandra. För att när den är klar och ta ut den i ugnen så kan du faktiskt sätta den ihop. Så är det svårt att ta av. Sen sista de två. Ska lägga dem. Det här är lite snett. Sen det sista. Så nu är vi klara. Sen vi tar. Nu ska vi lägga det här kycklingen i ugnen. Så, kolla mina vänner. Kolla mina vänner. Det här är air fryer ugnen. Vi lägger den in. Sen vi öppnar den här knappen. Sen vi tar den höger. En gång. Eller vänta lite. Vi trycker, kolla. Vi trycker på den här hatten. Sen här står det. Här står det någonting. Och sen vi tar den till höger en gång. Sen det här blir kyckling. Och sen så det är det som vi vill ha. Sen trycker på det här mittenknappen. Trycker, då är det början. Nu har den börjat. Om 20 minuter så kan vi och så kan vi smaka enkelt och goda kyckling. Vinna. Det här kycklingen är klar. Vad gott det är. Alltså jag måste äta den nu verkligen. Så det här avsnittet är slut. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se er i nästa video. Hej då!